Med en k-pist i händerna klev en ung man en sensommardag 1973 in på kreditbanken på Norrmalmstorg i Stockholm. Det var också startskottet för vad som skulle bli ett av världens mest kända gisslandraman. 44 år senare ska Janne Olsson ägna resten av sitt liv åt att bo och sälja bilar i Möra. Det vill jag gärna göra. Jag tycker om att snacka med folk och hålla på med begagnade bilar. Men jag vill poängtera en sak, fast det hörs lite dumt. Jag är faktiskt ärlig när det gäller bilar. Ja, hur är det med det? Skulle du köpa en bil av dig själv? Absolut. Mer än utav någon annan. För att jag vet att jag är ärlig. Jag står till vad jag säger. Eller när jag har fel så brukar jag berätta för kunderna. Eller så gör jag vid dem. Du har ju tillbringat en betydande del av ditt liv i Thailand på senare tid. Man skulle kunna tro att Thailand lockar mer på ålderns höst än Mörarp, men du resonerar annorlunda. Ja, både och. Men, det är varmt och gott i Thailand, men jag märkte det nu på senare tiden att jag tål ju värmen mindre nu än vad jag gjorde innan. Om du för 45 år sedan hade vetat och haft den erfarenheten du har idag, hur hade ditt liv blivit då? Jag hade varit Sveriges största och rikaste bilhandlare. Jag har inte suttit en dag i fängelset. Det är det sämsta man kan göra, frihetsberövad. Hur många år har du tillbringat i fängelse? Oh, måste man berätta det? Skamligt ju. Nästan 20 år. Ångrar du någonting? Ja, det enda jag ångrar egentligen. Ångrar, vad fan hjälper det att ångra? Det är att jag tog ut den här Knark Olofsson, eller Clark Olofsson heter. Han sysslar med knark. Jag hatar knark. Allt annat kan jag inte säga något om, för jag har nog varit med mina fingrar i alla syltburkar där. Du dömdes ju senare till 10 års internering som var en påföljd som fanns på den tiden. Men hur många brott har du begått utan att straffas? Jag hade nog aldrig kommit ut om alla hade kommit fram naturligtvis.